Yeah, it's rewind time. Det luktar som den gör när den åker baklänges. Märken från diskmedel som torkar, men... Mycket tryck. Jag ser att du har putsat upp... Lamporna? Ja, vet du vad jag säger då? Nej. Ser bra ut, han jobbar bra nu. Ställer vinkeln här. Jag får inte störa hans flow nu. Han har jobbat in sig. Har vi sköljt av hela bilen i förväg? Ja. Ja, bra. Jag ska bara kolla. Ja, men du måste väl för fan skölja av bilen, karjävel. Ja, men herregud. Ja. Oh my god. Smeta runt smutset. Och sen... Ja, ja. Men vad vet jag? Düşman pilotu görüyorum. Titta, där står han. På avundsjuk. Lite nära bilen. Ska inte tvätta bilen då? Men jag ska erbjuda dem nu. Oj, vi kan ta av bilen. Vilket erbjudande att jag får... Den där jävla bilen är täckligt lagom med täckligt träva. Bra parkering, jag hyr. Ja, men... Skitbra, jag hyr den. Trävax, du har väl sån här... Där. Ja, vad heter det? Kolon, vad fan heter det? Ja. Va? Ja. Men vad vet jag? Jag vet ingenting. Otroliga. Fortnite! Vad sa du, Ronald? Alltså, det är ingen mygg i det här landet. Ja, men innan det. Jag är halvvägs klar nu. Vad fan? Syns det inte? Jag har ju... Jag har gjort så mycket. Det är standard på den här. Eller vad brukar man säga? Standard. Det här är pengar och kreditkort. Den som jobbar på den här bilen inom mig borde ta för toppbetyg. Vad tog de för bilen? 30. Åh, fy fan, vad billigt. Ja, det måste vara bra gjort. Det kostar om man vill ha det fint. Jag känner mig själv att jag vill ha det här jävla fint. Hej. Jag lever för problemet. No, fit me. Jaha, nej, vänta nu. Det var ju plan. Kan jag få den andra saxlyften? Vilket håll? Det blir jättebra. Jag hade räknat middag. Växellådan ska vi sitta kvar. Men växellådan, den ligger bara i luften alltså. Den sitter med två buntar. Nej. Två buntar för mycket, eller? Till arbete, då. Fan, sa du för något? Det är nära att hela motorn kommer. Såg jag nu.
Ser du den här godingen? Jag måste komma åt den för att få loss den här byttan. Och den här håller tydligen i allt. Det blir en lång dag. Ta en risen. Kraftig kjolhed. Knappt att det här är roligt. Hur är det? Jag gör här rummare, vad fan är det? Gör du fortfarande här rummare? Vad fan, ingen musik. Vad fan. Till det lite värde längre. There's one thing this video needs. Tjena grabbar. Kan du ta den här stora balken? Nej, ja, den där kan du ta. Jag har knäckt plasten. Titta. Det var det här jag ville komma åt. Kan jag ta bort den kanske? Det kan du släppa. Jag förstår inte hur du ska få tillbaka allting. Ja, men nu vet jag i vilken ordning det går tillbaka. Hur fan kan du komma ihåg det? Har du sett dig själv i spegeln? Splitternöja tröja. Ja, det rinner ju över hela... Och mig? Ja. Har jag... Eller var... Okay. Bra, då... då kommer jag ingen vart. Du läcker ju inte längre. Nej, det är tom. Nu är det stängt. Då jag skickar faktura på måndag. Tack. Tack så bra. Lilla dongen ut. Vi ska ta bort den här först. Så det är ett problem med det här. Det är lite säkerhetsutrustning. Ja, ja. Billigare reservdelar. Gör också en billig bil. Eller hur? Titta, Lillvigran, de har smitor där med bilen. Oh, that's hot. That's hot.